I den här uppgiften så ska jag ha en linje som går genom punkten 3, 5 och den har lutningen A dividerat med 3. Och jag ska bestämma punkten på y-axeln där y är lika med minus 4a. Och punkt på y-axeln. För alla punkter på y-axeln har jag att x-koordinaten är 0. Så den här punkten på y-axeln har då y-värdet minus 4a och har att x-värdet är 0. Så jag kan skriva på det där sättet så. Sedan vet jag det att k-värdet är detsamma som förändring i y-led dividerat med förändring i x-led som är lika med y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Och jag vet att den här kvoten ska bli a dividerat med 3. Så det jag gör nu är att jag sätter in de här två punkterna i sambandet för lutning och sätter det lika med a dividerat med 3. Så jag tar först och väljer det här som min punkt 2 och det här som min punkten 1. Då får jag följande. Jag får 5 subtraherat med minus 4a sådär. Sedan har jag x-värdet 3. Sedan ska jag dra bort 0. Så. 5 minus minus blir 5 plus 4a dividerat med 3. Och det här då. 5 plus 4a dividerat med 3. Det vet jag ska vara detsamma som a dividerat med 3. Och om nu det här ska vara lika med det där, då måste ju täljaren här vara lika stor som täljaren där. Att det nu står dividerat med 3 på båda sidor behöver jag inte ta hänsyn till när jag räknar ut den här likheten. Utan det jag tittar på det är ju det att täljaren här, 5 plus 4 stycken a, det måste vara detsamma som a här. Så vad jag sen gör är att jag tittar var någonstans har jag flest a. Och det är på vänstersidan. Så jag tar och subtraherar a och subtraherar a här. Då får jag att 5 adderat med 3 stycken a är lika med 0. Sedan vill jag få a ensamma på den här sidan. Så jag subtraherar 5. Subtraherar 5. Så får jag att 3 stycken a är lika med minus 5. Sedan dividerar jag med 3. Dividerar med 3 så får jag att a är lika med minus 5 tredjedelar. Så. Och det jag ska göra det är att jag ska bestämma linjens. Vad var det jag skulle bestämma? Jag skulle bestämma punkten på y-axeln. Om jag nu vet det här är mitt a. Så vet jag det att här har jag ju min punkt på y-axeln. Punkten på y-axeln. Den hade ju koordinaten 0, minus 4 stycken a. Om jag nu vet att a är minus 5 tredjedelar. Så måste minus 4 multiplicerat med a vara minus 4 multiplicerat med minus 5 tredjedelar. Minus minus blir plus. Så jag får 20 tredjedelar där. Så därför svar. Punkten på y-axeln. Är punkten 0,20 tredjedelar och a är lika med minus 5 tredjedelar. Så.